Inte ni har, ja, det här är ju pinsamt, hur ska det här gå? Jag har inte målat någonting och det här gick ju inte bra när jag gick till skolan och målade, men det spelar ingen roll. Det här är helt underbart. Hur går det, Viktor? Det går fint. Ja, jag ser att det håller på att bli... Du är klar, nu vill jag lämna över penseln, ska vi... Ja. Precis som torgliv är alltså. Det är en färgglad vecka, roligt och alltihopa. Det tycker jag är fantastiskt. Symboliserar den här veckan med mycket musik. Gult. Viktor, han agerar här och tar upp gult här. Ja, det där är gult, Viktor. Medan de håller på att måla så kan jag bara berätta så här att The Mercury Band kommer alltså att spela till klockan 8 ikväll. Efter det så kommer Sara Forsberg att sjunga. En lokal förmåga som sjunger här på eftermiddagen. Hon sjunger otroligt bra. Så att stanna kvar och lyssna på henne. Sen klockan 9, då har vi Återbruket, ett coverband från Uppsala som kommer att vara här på scen och underhålla oss ända till klockan 11 ikväll. Till klockan 11 så har vi restaurangtältet öppet där man kan köpa mat och dryck hela kvällen. Så välkomna in så att vi ska sälja den här tavlan sen till auktion, på auktion imorgon till förmån för cancerfonden. Och jag lovar er alltså, det är väl ingen som har en tavla som är målad av Moje, en sjörövarkapten, en clown och ett band som The Mercury Band. Ja? Så vi är intresserade så kommer